Kapitel 79. De som stiger över horisonten. Bismillahirrahmanirrahim. I Guds, den nåderikes, den barmhärtiges namn. Vid stjärnorna som stiger över horisonten för att sedan sjunka och försvinna. Som rör sig i jämna och stadiga banor. Som svävar med lätthet genom rymden. Som passerar varandra i sina kretslopp. Och som ger fasta hållpunkter för människornas liv. Tänk på den dag då jorden skall själva i ett väldigt skalv. Följt av ännu ett skalv. Och då allas hjärtan skall bulta av fruktan. Och allas blickar vara naglade vid marken. Om detta, säger de, skall vi återställas i vårt ursprungliga skick. Sedan våra ben förmultnat. Och de fortsätter. På denna återkomst skulle vi förlora. Ett enda dån skall höras. Och de döda och begravda skall stå där, fullt vakna. Har du hört berättelsen om Moses? إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. Det hände sig att hans herre ropade till honom i den heliga dalen Tuva och sade: اذهب إلى فرعون إنه طغى. Gå till fara, han har gått för långt i sitt övermod. فقل هل لك إلى أن تزكى. Och säg till honom: vill du bli renad från synd? Vill du att jag visar dig vem din herre är, så att du kan frukta honom? Och Moses begav sig till fara och visade honom Guds största tecken. Men fara kallade honom lögnare och ville inte lyssna till honom. Därefter vände han Moses ryggen och gick. För att samla sina styrkor. Och sade: ja, och ingen annan är er högste herre. Och Gud gav honom hans straff såväl i det kommande livet som i denna värld och gjorde honom till ett varnande exempel för eftervärlden. Inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. I detta ligger helt visst en lärdom för dem som står i bävan inför Gud. A antum ashaddu khalqan am as-sama? Banaha. Var det en svårare uppgift att skapa er än att skapa den himmel som han har byggt? Han har rest dess valv och format det, med hänsyn till den uppgift det skall fylla. Han har höljt dess natt i djupt mörker och låtit dess morgon framträda i klart ljus. والأرض بعد ذلك دحاها.
Och efter detta har han brett ut jordens yta. أخرج منها ماءها ومرعاها. Och låtit dess vatten komma i dagen och dess ängar och beteshagar frodas. والجبال أرساها. Och förankrat bergen. متاعا لكم ولأنعامكم. Allt detta har han gjort till nytta för er och er boskap. فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى. Och när den dag kommer då allt omstörtas. يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى. Den dag då människan skall återkalla i minnet allt det som hon strävade mot. وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى. Och då helvetet skall göras fullt synligt för alla som kan se. Då skall han som alltid överskred Guds bud. Och som valde det jordiska livet framför evigheten. Då skall han få se att helvetet är hans slutliga bestämmelse. Men den som bävade vid tanken att en dag stå och till svars inför sin herre och som kunde lägga band på sina begär. Skall få se att paradiset är hans slutliga bestämmelse. De frågar dig om den yttersta stunden och när den skall komma. Hur skulle du kunna säga något om detta? Ingen annan än din herre vet när den yttersta stunden till sist skall komma. Du, Muhammad, är bara varnaren som skall varna dem som fruktar denna stund. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. Den dag då de får uppleva den, skall det förefalla dem som om de inte hade tillbringat mer än en afton eller en morgon på jorden.